Hej och mina damer och herrar, vi befinner oss på Brottö, Davids land, med vännerna på Elfa, i Elfa-butiken Solna. Det var ett gäng som kom igår klockan 20, till klockan 20, och nu är det lördag, klockan är strax 11-12. Det är den 1 september, och det finns en hel del sommarstugor här som man kan se. Här är en fin jordgång. Jag ser. Här bor familjen Andersson uppenbarligen. Och det här... David håller till här i första stugan. Här är där jag sov i ett rum och Kajsa och Sofie ett annat. Vi tar bakdörren här. Här nere har vi utedasset. Här håller de på med något bygge. Väldigt vackert här. Där har vi Kajsa. Vad sa du? Filmar du? Här är Davids lilla hus. Utedasset. Det måste vi spana in. Hur ser ett modernt utedass i Sverige? Så här ser utedasset ut. Oj. Här har man inte i alla fall. Här riskerar man inte att få slut på toapapper. Någonting jag tittar på medan man sitter här och klämmer. Och om det inte går, om man har problem med förstoppning, kan man köra med lite T-röd. Och lite andra, lysfotogen går bra också, förtunning. Lite båttidningar man kan läsa. Kan man ställa sig på den lilla, om man inte räcker till. Nu är det bara 140 meg kvar på minnet. Bäst jag flyttar på mig så fort. Ska få med de som sitter på terrassen här. Men det här tycker jag är en bra rom. Den har den här. Christer och Patrik här. Är det så? Det här är... Här åt vi frukost. Här kan man sitta och vila. Vi ska spana in köket här. Här diskar Johan.